Bra. Nej. Nu ska äta. Nej. Gå och byt om. Där var den. Där. Hur är de? Det är bara olivodlingar här överallt, är det? Ja. Allting du ser upp här på bergen är olivodlingar. Nej, ska vi här? Och rakt in i restaurangen här. High five! Oh my god, nej! Det är de här grejerna. Kolla jätterna! Shit. Men kolla parkeringen. Här tänker man... Jag måste ta ett kort. We are here again. The famous bars. Everything! Thank you.
helvete så kallt.